Nu ska jag visa er tre superenkla tricks för att bli av med irriterande insekter i din trädgård. Nu ska du få ett riktigt bra tips för att bli av med störande getingar. Till det behöver du PET-flaska, koncentrerad saft och en sax. Då är det bara att ta saxen, klippa runt. Så kör vi ner den här. Sen så häller du i koncentrerad saft. Då kommer getingarna flyga in där. Men så fastnar de här nere och inte kommer ut. Och det här enkla tipset, det är om du har problem med mygg. Till det här behöver du ha aluminiumfolie, torkad kaffesump och tändstickor. Då tar man en bit folie, häller i den torkade kaffesumpen och så gör vi ett knytte av det. Så tar du det här knyttet, bär ut det, vecklar ut det på lämpligt ställe och tänd på den torra sumpen. Så försvinner myggen. Mitt sista tip för att bli av med bananflugor behöver du ha vinäger, såpa och ett glas. Så tar vi och häller i rikligt med vitvinsvinäger. Vi häller en droppe såpa. Vitvinsvinäger drar till sig bananflugorna. Såpan förstör ytspänningen så de sjunker till botten. Det här var mina bästa tips. Lycka till i din trädgård.